Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa hela Colourpop och Powerpuff pinglarna kollektionen. Jag har köpt hela kollektionen, det är alltså en ögonskuggspalett. Det är tre stycken utav de här pennorna som heter Color Stick. Det är två stycken läppmasker. Det är en badbomb som jag inte tänker testa idag. Det är också de här jättesöta hårspännena som jag tänker skänka till min systerdotter. Och sedan är det två stycken blush och tre stycken lipgloss. Det är det som är i Powerpuff-kollektionen. Men jag har också Face and Body Makeup från Soul, alltså Colourpops undermärke Soul. De har släppt en Tinted Moisturizer typ-ish foundation. Och den tänkte jag att vi skulle testa idag. Jag har också deras Face and Body Bronzing Balm i två stycken färger. Och sedan har jag också ett serum blush. Så det blir helt enkelt ett fullt ansikte förutom concealer, för det har jag tyvärr ingen fräsch från Colourpop. Från Colourpop idag helt enkelt. Så jag tänker att vi hoppar in i den här videon och hoppas att ni taggar det. Det första då i den här kollektionen från Powerpuff pillarna är två stycken läppmasker. Och jag älskar ju läppprodukter och är väldigt väldigt torr om läpparna, speciellt idag faktiskt. Det här är två stycken olika, låt oss se. Kommer i plast, vilket inte är så gött, så låt oss slänga det på marken. Det är Overnight Lip Mask. Det är Sugar och Spice och Everything Nice. Jag tror att jag tar den blåa bara. Va, jag ska... Jag måste dofta om de luktar likadant. Okej, de doftar typ likadant, men inte riktigt. Jag tar den blåa i alla fall och så tar jag lite med min nagel. Oh, den var lite mjukare än vad jag trodde att den skulle vara. Sen lägger jag ett ganska tjockt lager här nu. Under tiden vi lägger ögonskugga och så. Och nu undrar jag har för brunt i ansiktet, så är det inte en dålig brun utan sol, utan jag tvättade bort när jag färgade mina ögonbryn så himla dåligt. Så det liksom blev lite brunt överallt, det är ju borta inom någon dag, eller så. Smakar jättegott, doftar väldigt bra, vi ska se om den återfuktar. Konsistensen är en sån här mellantjock, alltså inte helt solid och inte heller helt flytande. Känns väldigt bra, jag kan inte säga så jättemycket om det nu, men jag kan säga om en liten stund om mina läppar känns återfuktande eller inte. Vi ska såklart börja med ögonskuggspaletten. Och jag kommer att prima med Ultimate Eye Base ifrån Revolution i färgen Light. Först, och det är ju min favorit ögonskuggsbas just nu. Använder den otroligt mycket. Så den ska vi smeta i på min ögonlock. Så här ser alltså paletten ut, och det här är ju en palett helt i min smak, alltså jag älskar färgvalen. Det är ju liksom representerat utav alla tre Powerpuff pinglorna. Det är alltså blått, grönt, det är lite rosa, det är lite orange, alltså den är bara så himla himla fin. Så jag är skittaggad på den här ögonskuggspaletten. Jag tycker att det är den finaste som Colourpop faktiskt har släppt på riktigt länge. Jag tilltalas jättemycket av den här. Jag börjar med den blåa som heter Rowdy Druff Boys i ytterkant på ögat. Åh, gorgeous. Så himla fin blå och så himla pigmenterad. Det ramlar ner lite grann under ögonen, det är lugnt. Jag gör ju min bas efteråt av just den här anledningen. Att jag ska slippa vara försiktig, men shit vad fin. Den är otroligt pudrig i pärnen. Jag tror att man ser att det har slagit upp ganska mycket. Men den är otroligt pigmenterad, så jag förlåter det snabbt. Värt att notera om man gör sin bas först. Nu tar jag den bredvid som heter Silico, och på den nya penseln tror jag vi lyxar till det med. Och det är alltså den gröna. Och den lägger jag precis över den blåa. Ooh. Also super pigmented. Superfina matta skuggor båda två. De är otroligt pigmenterade båda två. Jag var ändå så här. I wonder what we are gonna get. Alltså jag hade ingen aning, jag tar en större fluffig pensel. Just den här är från Morphe tror jag, yes. Och lite till utav den gröna hela vägen upp. Det blir sista skuggan här liksom. Nu är frågan, jag gjorde ingen plan innan jag gjorde det här. Ska det här bli bara en blå och en grön look, eller ska det få plats med lite rosa och rött också kanske? Kanske blir en blå och en grön, för det finns en helt fantastisk grön skugga här som jag jättegärna vill swatcha den nu. Åh herregud, kolla bara. Den där måste jag ha på mitt öga. Den här ser också helt magisk ut. Vad gillar ni mina nya naglar? Oh, I love them! Den där ser också helt magisk ut. Vill ni se fler looks med den här paletten så måste ni se till. Holy shit, vad den där var fin. Den har typ lite sparks i alla möjliga färger. Okej,
vecka. Jag tror att jag övertalade mig själv. Det blir grönt och blått. Och det blir perfekt. Jag vill gärna testa en av de här kollestixen också. Och då finns det ju en grön som vi kan testa. Jag tror att de här kollestixen, de kan man använda både i och runt ögat och liksom som en ögonskogsbas och lite you name it. Ska se vad vi hittar på för kul. Men de här två bländar i alla fall som en dröm. Nu när jag har lagt den gröna och den börjar att bli bländad i kanterna, då vill inte jag tappa för mycket av det blåa. Så jag går tillbaka som det första steget och liksom intensifierar den här. Så att det verkligen blir blått och sen grönt, inte grönt hela vägen liksom. Superfin verkligen. Alltså de här är verkligen, de lägger sig också jättefint på varandra. Vilket alla matta skuggor faktiskt inte riktigt gör. Utan en del matta skuggor lägger sig liksom fint för sin egen hand, men inte tillsammans med andra. Åh, älskar alla färger alltså. Shit, jag kan inte, egentligen någon frågar vad min favoritfärg på ögonskugga är, då svarar jag rött, orange, gult typ. Och sen när jag tänker efter bara, det är nog blått och grönt. Och sen när jag tänker efter så älskar jag verkligen, du vet, alltså, jag älskar verkligen lila, jag älskar alla färger. Det finns ingenting som jag inte älskar så mycket som färg alltså. Nu tar jag då den här skimriga gröna som heter Chemical X. På en platt pensel. Nej, nej, nej. Inte den får sortade så fint med fingret. Oj, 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 kolla där. Jajamän. Oj, vad fin. Definitivt en fingerformula. Det kan jag säga här och nu. Mycket finare med finger än med pensel. Men jag tycker att jag kan, eftersom jag har så långa naglar så är det svårt att få till det. Så jag brukar lägga på det med fingret där jag kan och sen så rättar jag till det med en pensel. Jag ska rätta till det här lite mer strax, men jag ska ta den här andra då som heter Townsville. Very pretty, mer som ett glitter. Fast det är ett skimmer, men det känns mer som ett glitter. Oj, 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 jag drar upp den. Åh! Oh! It's so pretty. Jag önskar ibland att jag gjorde en nagel som är kortare än de andra. Asså. Jag har lite svårt att avgöra om den här formulan som heter Townsville då, det är alltså den som ligger här nere, om det är ett skimmer eller ett glitter. Alltså det skulle typ kunna vara ett väldigt bulkigt skimmer och det skulle också kunna vara ett väldigt finmalt glitter. Så jag vet inte om jag ska vara ärlig. Jag vill ha lite mer blått här. Det finns ett blått skimmer eller glitter också som jag tror är ett glitter. Ska jag swatcha den också kanske? Den är här över. Det här är ett glitter, glitter. Oj, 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 vad fint. Oj, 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 vad fint. Ska jag? Låt oss. Jag lägger lite av det blåa glittret då. Ja, det här är verkligen ett glitter. Jag fick i ögat, det kändes. Det här är alltså ett renodlat glitter. Åh, jävlar, vad fint. Och så finns det något jag älskar mer än färgglad ögonskugga och glitter. I love this. Jag kan säga direkt, jag älskar formulan. De här kan vara lite svåra att jobba med tycker jag direkt. Jag ska se hur de här swatchar. Den orangea, de andra skimrarna. Åh, fina. Oj, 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 vad fina. Kolla, pappa har verkligen lyckats med de här formulan tycker jag. Jag hade någon typ av sminkservett här förut. Jag tycker verkligen att Kolla, pappa har lyckats med skimmerformulan. Och jag själv gillar det här glitterflikiga. Men jag fattar kanske att det inte är riktigt för alla. Men jag tycker inte ni ska vara rädda åt glittret hörni, alla behöver vi glitter. Det är ganska mycket fallout som ni ser, då har jag varit 0% försiktig. Alltså inget, inte försiktig alls. Så, ja. Jag tror att jag väntar med colorsticksen. Alltså, den här lilla pennan. Jag kanske ska ha den blåa pennan, jag kanske ska ha båda de två. Jag ska swatcha alla sen så ska vi se. Så, men det gör jag tänker efter att vi har lagt basen. Jag kan lägga klart basen och sen så kan vi diskutera pennorna och det, men alltså, jag måste säga det också att det kommer en sån här i, det här är alltså Bubble Bath Bar och det här är alltså när man köpte hela kollektionen som en helhet. Åh, den luktar så himla gott, den här kommer min systerdotter att älska, så den får hon tillsammans med de här ursöta små hårspännerna. Hade jag legit använt sådana här hårspänner så hade jag typ kunnat tänka mig ha dem här för de är skitgulliga. Men jag använder typ aldrig hårspännen. Så hon kommer nog att få mer användning för dem än vad jag kommer. Men jag sätter på ett par lite Francis. Och sen så gör vi basen.
Älskar den här ögonskuggspaletten, den var verkligen jättefin, jag är inte chockad. Vi fortsätter med basen, jag har två stycken färger utav den här Sol Body Face och Body Foundation. Jag har Fair 2 och Fair 4 och de här har jag fått ifrån min vän Angelica Nyquist. Och hon sa, jag har sett henne testa de här, att de går ganska mörkt. Den här Fair 4, hur är det här Fair 4? Men jag ska testa Fair 2 tror jag, jaha okej. De är enorma så om man tycker om den här, då kommer man ju ha foundation forever, så att säga. Men jag hoppas att den är nice. Jag gillar förpackningen, det gör jag faktiskt. Jag tror att jag kan komma undan med den här färgen. F4 too dark kan jag säga. Nu har jag ändå lite sol, alltså lite solkysst. Om den här är så här mörk, then I'm not gonna be able to use the dark one. Men it's fine. Det är alltid någon i min närhet som är lite mörkare som säkert vill testa. Okej, den här färgen är pretty spot on. Kanske lite varm för mig. Jag har ju mer av en neutral underton. Nu ska vi äntligen gömma de här bruna fläckarna. Jag fattar inte hur det blev så där. Det var när jag färgade mina bryn på morgonen. Som jag antagligen har liksom svept bort produkten. Men inte varit noga nog på själva huden efteråt. Så det lämnade lite färg, för det var liksom ingenting först. Det var tvättade ansiktet och allting. Men jag antar att det liksom hade torkat in på de här bruna fläckarna. Och sen developat lite över tid. Fastnat typ lite i håret och så. På ansiktet. Okej, den här är så fin. Så fin. Jag skulle säga att den är ganska matt. Inte liksom tvärmatt eller jobbigt matt på något vis. Men den har en mattare finish. Det känns redan som att den torkar ner på egen hand. Färgen är spot on på mig. Det hade typ inte kunnat bli bättre. Jag vet inte exakt hur många färger det är den här, som jag inte valde bland några. Eftersom jag fick den här Angelica då. Allt det andra har jag beställt själv. Nej, jag har också fått serumblushet och en utav Soul Body krämbronserna. Jag har köpt en färg till. De här bruna fläckarna har inte riktigt täckt, det spelar ingen roll, jag tror inte det kommer synas när jag är färdig med allting. Jag har ingen Colourpop concealer så jag kommer använda min Pure Cosmetics push up concealer. Men jag tänkte att ni ska få se hur den ser ut och då får ni som sagt tänka bort de här fläckarna då. Men det är en lågtäckande produkt, men ni ska få se den närmare. Så nu är ni väldigt nära, som ni ser jag är inte helt matt, jag har en sheen i huden. Åh, ser ni mina nya naglar? Jag har en sheen i huden så jag är inte tvär matt. Men jag är inte heller kladdig direkt, så jag tror att den här torkan är ganska bra. Det är inte så konstigt när det är en face och body foundation att tanken att det ska kunna vara på kroppen lite också. Men it's really nice. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, den sitter riktigt fint. Den har inte klingat någonting direkt till torrfläckar, den är inte tvärmatt, den sitter skönt, den har en fin finish, den torkar ner själv. Det är ett bra betyg tycker jag. Det ska bli jättespännande att se hur den här ser ut över lite tid. Så inte alls dumt, så jag lägger bara på lite av den här concealern ifrån Pure och bländar ut den. Så fortsätter vi med krämbronsen. Jag har inte satt concealern än, men det gör ingenting. Det här är då de tre stycken color sticksen som man fick i hela kollektionen. Och de här är tre färger, den blåa heter Princess Morbux, den rosa heter Him och den gröna heter Mojo. Och det är helt klart den blåa och den gröna som vi ska hoppa in i idag och se vad den har att bjuda på. Jag har inte använt såna här color sticks ifrån Colourpop innan. Men de ser riktigt nice ut. De är lite metallic i färgen. Men ser väldigt, kändes väldigt krämiga på handen. Så vi ska se vad vi kan hitta på perfekt till den här looken. Jag tror att jag kör halva underögat bara. Med blått och halva med grönt. Jag kan säga direkt att den blåa, otroligt krämig, alltså den är, det är inget dragande eller typ så här tagging på vattenlinjen överhuvudtaget. Är de här color sticksen permanenta, är det någon som vet det? Alltså inte just de här färgerna utan finns, jag har inte sett de här color sticksen tidigare alls. Så om de finns, hook a girl up, alltså de var jättefina verkligen. Superkrämiga, jag hoppas också att de sitter där de ska. Jag tar lite av de matta skuggorna under ögat. Och gör helt enkelt blått längst ut och grönt här inne.
Gud, jag gillade typ colorsticksen bättre än ögonskuggorna nästan. Jätte, jättefina. Väldigt lätt att jobba med. Jag hoppas att de sitter fint under hela dagen. Nu ska vi på med Sol Face and Body Bronzing Balm. Och jag har Fair och Light. Och Fair fick jag utav Angelica. Och sen när jag ändå beställde, så beställde jag även Light. För att jag ville jämföra dem och se hur de är. Förpackningen är svinfina. Det känns inte som att det är jättestor skillnad på dem. Vi ska se. Jag kanske ska köra på båda sidorna, eller alltså en på varsin sida. Angelica sa att de här är otroligt lätt att jobba med. Hon älskar det här är en av de bästa produkterna, tycker hon. Så här ser de ut side by side. Inte jättestor skillnad, men kanske större skillnad. Det här är alltså Fair och det här är Light. Kanske större skillnad på ansiktet. Jag börjar att applicera med en pensel. De här ska tydligen inte vara superpigmenterade. Yes. Det här är ju som sagt, de är starkt parfymerade, hörni. Men de ska inte vara jättepigmenterade, och det tycker jag inte heller att de är. Det är otroligt varmt. Misstolka inte det här som någon typ av cream contour. För att de är extremt varma. Det ser jag ju båda på två i lock, eller i, vad heter det, förpackningen. Men holy shit. Bländar ut jättefort och jättesmidigt. Fair är faktiskt inte super fair. Och man hade behövt, tycker jag själv, en lite mer neutral färg. Inte, den ska fortfarande vara varm, för det är fortfarande ett bronzing balm. Men den är väldigt, väldigt varm. Dock bländar som en dröm, verkligen. Alltså det där tog ju ingen tid överhuvudtaget. Eftersom nästa är mörkare så tar jag samma pensel. Det är ju inget värsta test idag. Utan jag vill bara se hur färgen, hur stor skillnad det faktiskt är. Och då känner jag inte för att smeta ner den till borste. Viktigt att få upp hela vägen. Okej, det är ett ganska stort hopp, ser jag nu, när jag har applicerat det på ansiktet. Det måste jag ändå säga att det är. Men som sagt, det bländar ju otroligt fint. Och det känns inte, nu förstår jag, det här är till och med samma line allting. Så de ska väl smälta fint ihop. Men de smälter jättefint ihop. Det är ingenting som lyfter varandra. Ingenting som slänger iväg lite kartonger, för all del, Margareta. Det är ingenting som liksom blir äckligt eller gooey eller torrt eller så. Mina ögon började vattna lite grann. Undrar om det var vattenpennan eller att jag stävade mig själv lite grann när jag höll på. Den är definitivt lite mörkare, light, men det är inte jättestor skillnad. Så är ni ljusa, så ta den ljusare. Alltså om ni är lika ljusa som mig. Jag tror att jag tar lite av penseln här bara för att det ska bli jämnt. Alltså light. Jag hade kunnat ta en av dem, jag behövde definitivt inte båda. Det är väldigt lika i tonen, de är otroligt lika i färgen. Alltså inte bara undertonen utan också mörkerträget. Med det sagt, I really love them. Angelica får en tumme upp, kompis. Du tittar säkert på det här, för nu ser hon på framtiden. Oh my god, Maggisen ska testa det hon fick av mig för 100 år sedan, för hon har varit på latsidan. Och oh my god, I am doing that. Och nu, det ser riktigt nice ut. Alltså det ser riktigt nice ut. Jag kom på nu att jag skulle testa ett Cheek Duen serumblushen, som Elka för övrigt hatar. Men jag har ju två blush från den här kollektionen, så det får vi testa istället. Gud, jag har typ inte sett de här. Oj, nu släckte jag sönder kartongen. Gud vilken pigmenterad. Eller det här ser skitpigmenterad ut, super poppig. Det här är Fighting Crime. Och den andra är Saving the World. Åh, den här varma peachiga alltså. Men precis som tidigare då, så får vi ju smaka på ordet på varsin sida. Jag börjar här nu då med Saving the World, som är den varma peachiga. Oj vad fin färg. Oj vad pigmenterad. Okej. Girl. That was pigmented. Alltså en peach blush är svårslaget, och till grönt och blått så här. Oh my god. Jag slår bara av penseln lite grann. Och sen så kör vi den här andra. Och den här lär ju vara lika pigmenterad. Det var den. Oj vad fin. Oj oj oj. Okej, om ni gillar ett kallt blush eller en har en kall underton, this is the one. Nu får ni också komma på att jag inte satt det här någonting, så att det är ganska kladdigt här under. Så det kan också vara därför som den blir lite little bit too pigmented. Men herre Gud, jag tror att jag tar lite av den varma på den här sidan. Häller lite mer blush än så här ojämn. Och lite mer av den kalla här. Åh herregud.
Vad mycket blush. Åh, herregud. Beauty blender to the rescue, alltså. Holy shit. Blend that blush. Alltså, de är jättefina. Den här peachiga tror jag att jag kommer använda massor. Men de är väldigt pigmenterade, så var försiktiga. För holy smokes. Jag har mycket smink på mig nu, alltså. Rouget bara, boom. Jag har ingen highlighter alls, eller? Det måste jag ju ha en, såklart. Det här är ifrån förra Colourpop-kollektionen som jag gjorde en video på. Det är Barbie-kollektionen. Men kolla vad som har hänt med den. Det här är liksom... det här är ju en putty highlight typ. Så den här är liksom... skitsamma. Det får fan bara vara. Men den ser lite äcklig ut faktiskt, om jag ska vara ärlig. Så jag tar den här. Den är skitfin på den här highlighten. Den är som sagt från Barbie-kollektionen. Det är alltså deras Super Shock Shadow... formula. Den heter Beach Party och det finns en som är extremt lik i den vanliga kollektionen, om man säger, som inte är Colourpop. Ni ser ju. Och är ni sugna så finns det massa Super Shock Shadows. Det finns massa dupp som ni bara googlar. Om den här nu inte finns kvar då. Det är möjligt att den gör det. Det är inte så länge sedan jag gjorde Barbie-kollektionen. Början av sommaren typ. Och nu blev det också extremt mycket highlighter. Så nu är det väldigt mycket utav allt idag här. Jag kan berätta för er medan jag jobbar in all den här mängden av produkt att läpparna känns så återfuktade. Den här har typ sjunkit in och då är i och för sig varit lite det här över munnen och lite sådär. Men alltså den känns, jag känner mig super super återfuktad om läpparna, vilket känns bra. Så maskerna, skitkul. Jag tror inte Colourpop har någon sådan typ av produkt sedan tidigare. Eller kan jag ha fel kanske. Så insatt är jag inte Colourpop, men jättefint. Så det känns jättebra. Ni ska tyvärr inte få något wear test idag, så jag tar bara lite setting spray härifrån. Jag har faktiskt Colourpop setting spray, men jag orkar inte gå och hämta den, utan jag tar lite Urban Decay All Nighter Glow. Och det är bara för att jag vill att allt ska smälta ihop. Sedan har vi då det sista, och det är ett litet lipgloss kit. Det är roller lipgloss kit i alla tre färgerna. Och de är genomskinliga allihopa i förpackningen. Och de är i glas. De är skitsöta. Jag vet inte om jag kommer behöva hålla, liksom behålla allihopa. Så därför ska jag inte liksom, åh, någon har gått sönder. Den är helt kladdig på sidan. Den rosa har gått sönder. Då använder vi den rosa. Den kanske bara har skruvats upp. Ja, det har den. Okej, den rosa. Jag kan nog torka av mig själv och den här. Det är alltså ett läppglas. Mm, vad gott det luktar. I en sån här rollerball. Det har jag haft tidigare när jag var liten. När jag var liten. Gud, vilket fint glas. Väldigt, väldigt kladdigt nu. Nu kommer jag att kladda på hela min klänning. Sorry about this. Väldigt lätt lipglossformula. Jag har de andra två, det luktar så gott. Mm. Så jag ska torka, jag låter de här ligga lite försiktigt här, så ska jag torka av allting sen innan jag lägger in det i mitt skåp. Men oh my god, så pretty. Det var hela den här kollektionen, hörni. Vad ska jag säga? Foundationen känns skitbra nu när jag alltid är på. Jag gillar egentligen allting. Det är ingenting som är dåligt, men de stora som sticker ut tycker jag är de här pennorna från kollektionen. Ögonskuggspaletten är också vansinnigt fin. Älskar de här balmgrejerna. Jag förstår verkligen varför det är Angelicas favorite. Och den här är inte heller så dum. Jag ger bort den här mörkare till någon av mina någon av mina kompisar som vill testa nu riviga saker. Men allmänt en superfin kollektion. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att trycka tummen upp om ni vill se mer Colourpop och ni tyckte om den här videon. Lämna jättegärna kommentarer och glöm inte bort att jag har börjat öppna adventskalendrar nu. Så det finns massor att titta på kanalen. Tack för att ni är här. Ha det så jättebra.